give it to us. Indestructible. I say mission accomplished. Det är din hårddisk, Ralf. Min hårddisk? Förlåt för min hårddisk. Min data. Vart är min data? Det här är inte förstört. Det här går att laga. Det här fattar. Har du något att göra i jul, Ralf? Vi ska få ihop den här då. Och det här då. Det är alla dina sparade episoder av Simpsons som jag trashar. Simpsons.se. Sådär! Den där han har varit. Den är viktig, sparen, Nils. Den här måste du ta. Ja, här får du.